gör så där typ två tre gånger, alltså den börjar rulla lite och så du känner liksom bromsen. Ja, det var bra balans. Tryck in kopplingen, bromsa. Och ja, du får, när du bromsar in så där, ha redan fötterna liksom beredda. Ja, beredd. Titta fram lite. Right. Hur känns det? Det blir lättare med lite fart. Ja, exakt. Man märker att man får bättre balans och att den väg. Det känns exakt, precis. Nu kör du en till vändning med bara koppling. Höger. Vet du vad du gör nu? Du trycker in kopplingen och bromsen. Nu vill jag att du backar. Och när du backar, tryck in kopplingen. Nej, det behöver inte. Tryck in kopplingen bara. Och så använder du fötterna bara och backa. Så vrid ratten, alltså styra till. Så du, för att du vill få den. Ja, exakt. Så du känner vikten vid backning också. Hur den fördelas. Ja, så nu är det bara vrida den. Oj. Vrida den åt höger. Se till ifall du får kramp i handen, för man kan få kramp, för man håller på mycket med kopplingen. Man börjar få det. Ja, man börjar få kramp. Inte riktigt, nej. Men jag börjar få det. Nej, så lägg motorcykeln rakt. Och så gör du exakt samma sak du gjorde här, utan du släpper kopplingen sakta och lägger lite gas. Du behöver inte göra så dutt, för det kommer bli så här hackigt. Ja. Utan lägg mindre, men alltså konstant. Ja. Vad ska jag göra nästa steg? Det är att du har fötterna fortfarande kvar så här. Sen vill jag att du, alltså i ettans växel, du vänder. Använd ytan. Och ska jag vara helt ärlig? Gå på mer känsla. Alltså titta inte här. Jag tittar typ alltså. Längre fram. Ja, alltså men typ på backen, på lampan. På din bil nu. Släppa kopplingen, leja lite gas. Med motorcykel, det är den här grejen vi gör nu. Det är det som är det svåraste. Mm-hmm. När du bemästrar det här, koppling och låga hastigheter. Då är allt annat enkelt. För att liksom växla och köra det 30, 40, 50, 60, 70 motorväg, det där är enkelt. Det där är liksom, ska vi se vem som ringer mig nu. Saga, doktor. Abonnenten. Nej, men tjena. Tjena. Jag tänkte diskutera det här med flickan. Jävlar. Aha, okej. För ja, motorn dör när du har fotstödet ner och lägger ettan. Ja. Det är jättesmart. Det är bra, det är för att du inte ska köra med fotstödet. Kom ihåg blicken, titta dit du ska. Titta dit du ska. Titta vänster. Det gör inget om du åker på den. Ja, där tog motorn, du släppte kopplingen för snabbt. Och då är det bara... Ska jag lägga in neutral innan jag startar den? Nej, det behövs inte. Du kan starta i ettan. Så lägg den i styr vänster. Du kollar, alltså man får panik, du kollar den ner. Så du behöver kolla typ lite längre bort. Uh-huh. Och sen nu kan du göra inget om du hamnar lite på gräset. Alltså kör lite på gräset. Så länge du kommer ut. Titta lite långt bort, titta lite dit bort. Titta vänster, titta mer åt vänster. Dit du ska, inte stängslet. Sådär ja. Det var bra. Pröva självsäkerheten, komma lite. Man tar upp båda fötterna. Titta hit, titta på mig. Titta på mig, vrid. Titta på mig. Så ja. Nu, det blev lite överdrift med titta på mig, men du fattar poängen. Du ska titta. För tittar du...
Ja, tittar på kurvan då, det är då man välter. Höger, alltså vrid den åt höger. Ja, du ska köra så, nu ska jag cirkla an. Ja, så, så. Ja, du är den bästa eleven hittills alltså. Riktigt? Ja, jag har bara haft en, så lugna dig. Nej, jag driver. Än vad det var, men kör som du gjorde exakt. Fast andra hållet bara. Blicken. Så ja. Blicken. Titta på din bil. Och vrid. Titta på din bil. Så ja. Nice. Skitbra. Titta. Långt fram. Nice. Titta på mig. Kör på mig. Så ja. Dunder man. Kör att du kör hit då. Kör du. Ja. Och sen vänder du. Titta på mig. Ge gas, titta på mig. Kör. Ett bromsa in helt. Koppling. Lägg neutral. Va? Lägg neutral. Nej, tvåan. Där, lägg ner fotstödet. Det här var inte så bra att jag hade lärt mig vad det var. Och sen stänger du av genom att vrida bara. Nyckeln. Nej, ja. Hey, vi gjorde fett mycket progress. Ja, det är fett bra faktiskt. Aj, tack så mycket bror. Visst är det kul? Det är skitkul.